fan. Jag trodde den var säkrad. Okej, vi kan släppa det där nu. Hej Popo. Oh nej. Jag tar ett ord med det. Nej, alltså, jag vet att ni inte gillar mig. Du vet jag. Vad kan det bero på, tror du? Nu blir det mörkt. Ja, det blir det. Jag tänker inte säga ett skit här. Snuten, jag ska åka in första dagen aldrig i livet. Vad tycker vi ska göra? Bestäm du. Som ändå kanske vet något ställe. Välj att prova. Det är synd att inte Roger är vaken, för han hade säkert varit med. Fan är Roger? Ja, det är du. Men hamnen, båten blir lilla då. Dåla soppon va? Var är vi någonstans? I Kina. Nej. Mandy? Are we going to the suicide forest? Jag får honom handfängseln nu. Yes. Han blev finare med påse i alla fall. Mycket. Ta fram. Man slipper ju se det jävla fiskhuvudet i alla fall. Mm. Kommer du närmare? Vi åker ut där ner bara för det går inte. De andra sätena är trasiga. Aha. Vi kan åka sakta så kan han åka med. Okej, okay, då gör vi det. Ja. Du kan väl egentligen... Snyggt. Nej, okej. Okay, ja, vi gör så. Så här. Skulle säga Kurt då han flög. Fy fan alltså. Han flög säkert 10 meter upp i luften. Var det döda Kurt? Va? Nej, nej det har det vi inte. Det är min enemy, det är min enemy. Vad sa du? Din och döda. Efter denna aha. Resan så har du ingen överhuvudtaget att döda. För du kommer inte leva längre efter den här resan. Du ska fan inte röra Kurt. Nej, det ska han inte. Han behöver inte vara orolig. Så Mandy, du låter som en sostan som har rökt Marlboro i 50 år. Ska du ta och hålla käften istället? Du, din skalliga jävel och käften. Jag kan växa år i alla fall. Tycker du att det är rätt tillfälle för dig att vara... Alltså, vänta nu. Får jag bara ta det en gång för alla? Folk som är skalliga kan ha valt att vara det. Du vet, det finns något som heter... Nej, men du, han inte har något jävla hosor på huvudet. Jag vet inte om man vaxar sitt huvud varje dag, eller om man... Det blir för att man rakar huvudet varje dag. Ja, men då ser man ju fortfarande håret. Nej. Jo. Nej. Nej, det gör man inte. Inte. Har man du inte aldrig rakat ditt huvud? Jo. Jesus. Jaha, då vet du att det är så. Kör du med hyvel så ser du fan ingenting efteråt. Det gör det man visst. Där var jag så. Den här killen. Dumme jävel. Ja, alltså han är ju... Men din jävla sostan, då käfta med dig, jag nackar dig igen, jag nackar dig igen, jag kommer nacka dig. Kör inte strandkant, vänster. Vad ska vi göra i strandkanten? Ja, jag måste bara visa honom och lära honom en läxa. Kom. Nej, men jag tänker vi ska... Kommer ni ta av den här påsen? Ja, du ska knulla i röven. Det är mycket snyggare med påsen. Definitivt. Oh shit. Oh fuck, hur gick det där? Coffee? Ja, där. Okej, okay, han löser det. Bra. Fjup!
nu kan kaffe komma upp bra. Kaffe. Fan, tog han vägen då? Ja, men om du släpp så. Ja. Ta var han påsen. Han kan gå ta på sig handfängslet. Oj då. Ja, vänta, jag tar den här påsen då. Hur gör man sådana där grejer? Wow. Kan inte du ta och öppna käften en gång till jag ber dig? Din mamma. Snälla öppna käften en gång till. Jack, låt han öppna käften en gång till. Öppna käften en gång till. Nej, men vänta, skjut mig inte nu. Vi måste... Han är dum i huvudet. Ta den där jäveln. Hur smart är du att gå? Jag vet inte om ni ska vara kul, jag vill gå ner i vattnet. Obviously. Cause I don't die or die. Stå still eller dö. Du vet, du har en pistol mot dig. Men det, vad gjorde han mot dig? Då, det är att göra som jag säger. Ja, men du ser, alltså jag vet, alltså, lyssna. Jag kommer då oavsett. Förstår du vad jag menar? Oavsett om jag går det hållet, eller säger någonting, så kommer jag dö. Ja, jag vet inte vad han pratar om. Är det någon som hörde något? Du vill inte ha roligt alls, du, Koffer. Du bara... Nej. Han ville bara... Åh! Oh, ja, sorry. Du! Jaha, du! Sorry. Hittar du några hylse? Japp. Den är för varm, jag vill inte ta den än. Nej, jag förstår det. Åh nej, det är han också. Du kan vi stå till tjänst, konstapeln. Vad är problemet? Tror du att jag ska höra vad du säger, eller? Jävla gris. Vänta, låt mig prata med han. Vad har du på hjärtat nu, Knut? Jag kör in mot sidan. Du kände att det var nödvändigt. Jag vill köra som dåren. Se på det. Inte sidan. Kan vi inte köra? Ladda ord. I helvete. Kan du inte bara köra här i tåg nu? Ja, nu kanske hon hör det lite. Ja, öppna. Hör du? Skrik inte då, tack. Kör inte sidan. Jag hör. Jesus Christ. Alltså, på tre eller? Vad lider de om? Det är inte du som kör bilen. Jag måste gå ut. Ja, de vill att ni ska köra in till sidan. Kör inte till sidan. Kör inte till sidan. Kör inte till sidan. Långsamt. Vad sa du? Nej. Nej. Jävla polissak det här blev nu då. Den jävla knutäckeljävel. Så. Ja, men du kan ju sitta kvar i bilen. Varför? Alltså, du hittar inget bättre ställe att ställa dig på. Nej, det var ett skitbra ställe, fattar alltså, du väl? Det var ett jävla gnäll, alltså. Ja, det är ett jävla gnäll. Alltså, jag får ju... Nej, jag får inte ens plats här. Ni gapar och skriker. Tjena, pojke. Som att ni, jag vet inte vad det är med. Ja, det verkar vara svårt att köra in till sidan. Nu, jag har ju kört in till sidan. Ja, nu ja. Inte förut. Det var väldigt svårt. Så skickar du ut tjejen. Det lät som en jävla anfall. Då skickar du ut tjejen för att simpa på Knut. Vad är det? Nej, jag skulle aldrig simpa på han. Ja, usch, Knut. Förlåt. Vem fan är Knut? Vad säger du? Knut? Det är där borta. Ja. Ja. Ja, Knut som det, är Knut. Det är Knut. Vad är problemet, grabbar? Helt ärligt. Du blåser förbi oss. Anders heter jag. Ja, men det. Okej. Det är bara så du vet det, Knut, så det är mina hästar. Bara så att du vet. Nej, det. Käften. Jo, det är mina hästar. Det är min. Ja, det är McDonald's. Nej, det är mina hästar. Vad gör du? Akta på det, Lena. Har du ett körkort jag kan få se på, eller? Ja, Munk. Funkar det? Nej, verkligen inte. Ja, då får du bli på kaffe först. Oprofessionellt. Vadå? Att jag bjuder på Munk? Oj då. Innan polisen munkar, eller? Nej.